depp imorgon. För nu har vi säkerhetsproblem igen. BPA2 som vi använder för att skydda våra trådlösa nätverk både hemma och på jobbet. Hemma använder vi PSK, BPA2 PSK och på jobbet använder vi förhoppningsvis Enterprise. Är utsatt för attack. Man har länge misstänkt att det här skulle hända. Och jag har ju som regel att inte kommentera rykten här, men det här kommer att lanseras idag och det verkar som det är ganska rejält. Man har alltså knäckt den här krypteringsfunktionen som ska se till att din trådlösa kommunikation på ditt wifi-nät är säker. Och om det här nu är så som det verkar, och det verkar vara väldigt allvarligt, så betyder det i princip att den tryggheten vi tidigare har haft är att om du kontrollerade din egen router och du satte dina egna lösenord och du valde tillräckligt svåra lösenord, det som man kallar för shared secret, då har du varit säker tidigare. Och nu känns det som att vi kanske inte är det längre. Och det här är typiskt och symptomatiskt, tror jag, för tiden vi lever i, att det som är säkert den ena dagen, det kan vara osäkert den andra dagen, och att vi bara måste förhålla oss till det. Men det är ju klart att det är jobbigt när det händer, och jag har försökt att scanna lite grann på morgonen. Jag ska säga också att anledningen till att jag väljer att lyfta upp det här, fast att det än så länge inte är 100% bekräftat, det är att Jonas Leijon, som är en riktig expert där ute som jag har det största förtroende för, har pekat på det här och sagt att det här måste vi hålla ögonen på. Så att ett tip till Jonas för att du satte mig på detta spåret. Mer information kommer att komma under dagen, så det första du ska göra är att hålla ögonen på den informationen. Det här är av sån storlek att det garanterat kommer att landa på både Omni och Aftonbladet om det nu visar sig vara så illa som det verkar. Men vad kan man göra då redan nu? Ja, det första du kan göra är att se till att förstå vad det här handlar om, så du läser på lite grann. Det andra är att förstå och komma till insikten att det här funkar bara om de är fysiskt i närheten av ditt nätverk, så att de alltså kan nå ditt nätverk radiomässigt. Det är ingen distanshack så här, utan man måste in på ditt nätverk. Det man kan göra om man lyckas liksom genomföra det här hacket är att man kan lyssna på din trafik på nätverket. Och om du då sitter med en webbläsare och använder tjänster som har HTTPS i början, alltså SSL, då har du en säkerhetsnivå till. Så att det är med all sannolikhet så här att sitta med webbläsaren och gå in på internetbanken eller använda Facebook och sånt, det kommer fortfarande vara säkert, för att då har du liksom ett lager av skydd till. Men de är inne på ditt nätverk och det kan ju vara illa nog. På mobiltelefonen kan det vara svårare kanske att kontrollera det här med vilka appar som använder säker kommunikation och sånt. Du ser ju webbläsaren med det här hänglåset att nu är det säkert där, men i appen är det mycket svårare att se det. Så att en rekommendation kan vara att man, om man är orolig för det här, stäng av wifi helt enkelt i telefonen och använder mobilnätet istället. Jag ska bara se här, vad är det mer om man kan... Ja, och på sladd naturligtvis så är du ju säker om du kör ethernet-sladd istället och sådär. Det här gäller bara trådlösa nätverk och sånt. Rent generellt skulle jag bara säga så här, få inte för mycket panik, men se till att hålla informerad om det här. Och framförallt ta det som ett tillfälle till lärande, att försöka titta på hur distribueras sån här säkerhetsinformation. Vad kan jag göra för generella saker för att se till och ligga så rätt till som möjligt i det här. Och en sak man pratar om, det är ju till exempel att köpa utrustning från etablerade aktörer som är snabbare ut med säkerhetsuppdateringar och sådana saker. Det är kanske en sak man ska göra, att investera lite extra i sin nätutrustning och köpa från, ja, nej, jag vet inte. Vi får helt enkelt hålla ögonen på det här idag. Det känns lite jobbigt. Det känns lite så tröstlöst. Vad ska vi göra nu då?